Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Klart. Ett. Två. Kör. Utifrån 6 Astronaut Zack som tar hand om täten följt av nummer 7 Mio Flash. Längre ner 4 Mares Dreamboy på gång i spåren 5, No One to Hold Them. Men då är det vida spår här inne i den första svängen. Det samtidigt som nummer 6 Astronaut Zack har tagit hand om täten. Upp utvändigt kommer nummer 5, No One to Hold Them. Kvar i tredje spåren bit ner nummer 7 Mio Flash. Som är på väg att backa samtidigt som vi har 500 meter på nummer 6 Astronaut Zack på M14. Då kommer via tredje spåren då nummer 7 Mio Flash. Ryggledaren för nummer 1 Caprinia Res. Trea på innen 8 Senone Bar. På gång nu också nummer 2 Choco Garline. 4 Mares Dreamboy. 5 No One to Hold Them i andra spår. Där bakom 3 Rocky Rauk. 9 Iceland Radio. En bit ner även 11 BBS Daydream. 10 Power Blaster och en avslutande 12 Prince Knight. Här kommer det tredje 4 Mares Dreamboy. Men det är nummer 6 Astronaut Zack som leder när vi når 1000 meter. Vidare i tredje spår nummer 4 Mares Dreamboy. Varvet på en 17. Då har vi dem ut på slutrundan då. Nummer 6 Astronaut Zack leder med nummer 4 Mares Dreamboy på utsidan. Ryggledaren är Caprinia Res. Andra ytter 2 Choco Garline, 3 på innan 8 Senone Bar. Ja, på sin utsida nummer 7 Mio Flash galopp i kön för 3 Rocky Rauk. Nummer 6 Astronaut Zack uppvaktas av nummer 4 Mares Dreamboy. Ryggledaren där skuggar ett Caprinia Res. Två i andra spår, 2 Choco Garline. Det nu ska in där i den sista svängen, 10 Power Blaster på gång ifrån kön. I rygg på ledaren hela tiden utan lucka nummer 1 Caprinia Res. Kommer där med 300 meter kvar. Nummer 6 Astronaut Zack, ryggledaren för nummer 1 Caprinia Res. Vi har vidare i tredje spåren bit ner nummer 10 Power Blaster. Men det är nummer 6 Astronaut Zack som leder. 6 Astronaut Zack, 10 Power Blaster. Provar att ta upp jakten här med mindre än 100 kvar. Men det är Goop som inleder V75. 6 Astronaut Zack. Power Blaster och
3 nummer 1 Caprinia Ras. Ordningsföljden 6, 10 och 1. Astrona Kentesack är uppförd av Madalena Godano, ägs av Pure Istle AB och Ragnar Bjurfors GBG AB. Björn Gope tränar och körde till segern, segertiden 14 och 3.